Hej, jag heter Tom. Jag måste ha läsk till min läskpodd från USA. Ring mig om ni kommer till Sverige och talar svenska så jag kan släppa in er där, för det är låst på porten och våningen där jag bor. Jenny Mondio, jag är stor fan av Mondio in Sweden, fast jag har inte så mycket här. Jag har bara de där gröna och röda Mondio. Kan ni mejla mig om ni kommer till Sverige och talar svenska? För jag är tom.hornqvist@yahoo.se. Please send me Mondio, och så får ni åka. Jag vet inte hur ni ska göra, om ni ska åka till Sverige, till Ibsengatan. Eller så kan jag åka med pappa. Eller till och hämta honom på Arlanda.